Vi befinner oss i Jönköping. Vi ska träffa en entreprenör, en influencer, en man med många bollar i luften. Häng med här! Salam alaikum! Välkommen! Hur mår du? Tack så mycket, tack så mycket. Kul att se dig! Tack detsamma! Musse! Yes, salam, yes! Första du tänkte på i morse? Oh, det var det här projektet, att ni skulle komma på besök. Så jag var tvungen att fixa fejden. Det ser bra ut. Ja, det ser bra ut. Jättebra. Det var det viktigaste. Det bästa med att vara mentor? Det är det här aha. Den känslan man får när du vet att du nått eller gått igenom informationen och fått fram. Det är den känslan som jag tycker är bäst med att vara mentor. Förlora 3 matcher i rad på FIFA eller tappa 3000 kronor? Tappa 3000 kronor. Alla dagar i veckan. Jag förlorar inte en FIFA-match. Vem vänder du dig till när du är ledsen? Det blir min fru. Mm. Min bästa kompis. Din största fobi, rädsla? Alltså, det är ett par stycken. Men det jag tycker är absolut jobbigt är getingar. Beskriv dig själv med en hashtag. Hashtag galen. Är det så? Alla folk tycker att det är knäpp. Klockan är 12 på natten. Du är hungrig. Vad äter du? Är jag hemma så blir det en ostmacka. Okay. Är jag ute så blir det typ någon drive-in någonstans. Vad får dig att le? Mina barn. Ansvar, fulländning, medkänsla, uppriktighet, social rättvisa. Okej. Okay. Mm. Islamic Relief, Sveriges värderingar, det är ansvar, fulländning, medkänsla, uppriktighet och social rättvisa. Vilken av dessa står dig närmast? Jag tror det första, ansvar. Jag tror någonstans att om resten av de här värderingen ska falla i, så måste du ta ansvar nummer 1. Du har ett stort ansvar med just när du jobbar inom Islamic Relief eller är associerad med Islamic Relief, för det är människor som är behövande. Du har ju ansvar över medlen som kommer, du har ju ansvar för att det kommer till rätt plats och rätt instans. Så att utav de värderingarna så är alltid nummer 1 för mig det ansvar. Vem ser du mest upp till? Beskriv med 2 ord. Jag ser mest upp till var min pappa. Han var ärlig och rättvis. Om du skulle göra en dokumentär, vad skulle den handla om? Det skulle vara i så fall en deckardokumentär. Skulle vara om någon olöst fall någonstans. Topp 3 bucket list. Det skulle vara nummer 1 Hajj. Att åka till göra Hajj. Nummer 2 göra en vlogg och göra salah i de flesta moskéer som finns i Asien. Och nummer 3 är jorden runt resa med min familj. Ja. Vad är det bästa med Ramadan och vad betyder den för dig? Det bästa skulle jag säga det är att man känner sig välsignad egentligen. Att man uppskattar det lilla. Att när man bryter fast att man får dricka vatten. Det finns människor som inte får ha den möjligheten. Just den välsignelsen. Vad den betyder för mig är att jag får en chans att reflektera. Och vad jag har och vad jag blir välsignad med. Ditt fokus under Ramadan? Det är att läsa Koranen. Verkligen. Det kommer vara mitt största fokus, att försöka läsa ut hela Koranen. Vad betyder sadaqa för dig? Renhet. Alltså du renar din inkomst, du renar dig själv genom att verkligen ge. Så sadaqa, det betyder jättemycket. Om du fick bryta fastan med en profet, vem skulle det vara och varför? Lätt profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Och varför, det är ju... Wow, det är ju personen som Allah har liksom upphöjt över all annat. Och att få vara i hans närhet. Wow, jag ryser bara om möjligheten hade gett sig. Verkligen, verkligen. Det har varit en dröm. Ja, mashallah. Vad gör du för att få lite baraka i ditt liv? Det är sadaqa. Det är att ge. Det är att ge. Och det som profeten har sagt, som i hadisen säger också. Liksom, och det som Allah säger, den som ger får dubbelt tillbaka. Varför engagerar du dig inom välgörenhet? För att jag minns när vi kom en gång i tiden till Sverige, slutet av 80-talet. Vi hade ju ingenting. Och det var ju människor som gav oss saker och ting. Det går inte, alltså det är obeskrivligt att hjälpa någon som är behövande. Går det hand i hand med att du vill ge tillbaka till samhället också? Ja, jättemycket. Jättemycket. Vilken fråga skulle du mest av allt vilja veta svaret på? Den är svår. Den är svår. När är domedagen? När den är? Ja. Du vill verkligen veta vem det? Vem vill veta det? Trampa på Lego eller slå i stortån? Jag har gjort båda.
Så jag väljer, så jag väljer att trampa på Lego. Den är mindre smärtsam. Den är mindre smärtsam. Aldrig få använda sociala medier eller aldrig få titta på film eller serie. Sociala medier. Saharaöknen utan vatten eller Nordpolen utan jacka? Wow. Jag tror nog att värmen Saharaöknen utan vatten. Utan vatten? Ja, jag tror det. Hade alltså. Du överlevt, tror du? Jag hade inte överlevt någon av dem. Så jag säger Saharaöknen utan vatten. Ja. Smart val, tror jag. Stoppa krig eller stoppa hungern? Hungern. Det mest basala grejen vi behöver ta fixa först. Jag tänker att man slåss trappa. Så det är väl mat först och sen skydd sen då. Så jag säger hungern. På fritiden vill jag helst... Softa. Kolla film och serier. Ja, softa. Alltså, det är sällan jag får göra det. Men om jag hade fått det, 100% jag hade tagit det. Hemligheten till ett lyckligt liv är... Skratta. Humor. Humor och skratt. Ja, verkligen. Jag tror man mår bra. För man släpper mycket dopamin och de feel-good-känslorna då. Av att skratta och må, alltså hur många... Min bryta fasta sekvens är... Det är dadlar, vatten och sen soppa. När man blir äldre så ångrar man vissa saker som man inte tog tag i som ung. Kan du ge några exempel på vad det kan vara? Alltså det jag tror många ångrar när man blir lite äldre är att man inte tog vara på till exempel sin ungdom. Om man kanske var duktig på någonting. Att man kanske inte la den tiden som krävdes för att utveckla den talangen man fick då. Eller som jag brukar säga till min son som är duktig i fotboll eller någon annan duktig talang. Respektera din talang och utveckla den. Och det kan vara att du kanske är duktig på att skriva. Du kanske är duktig på att prata och retoriker på det sättet. Så ta vara på kanske på din ungdom, den tiden du har. Och ta vara på tiden du har med nära och kära. Bästa Musse. Tack bro. Tusen tack för tiden tack här. Allvar. Tack på allvar. Är det dags att käka lite nu samosa är det dags samosa, nu eller? Det är Sveriges godaste samosa. Är det så? 110%. Jag ser fram emot det brorsan. Ja, nu hugger vi. Let's do it. Samosa. Den var stark, bror. Jag glömde vara där.